Jag sitter här med Sveriges två största legendarer inom personlig utveckling och mental träning, Kai Pollak och Lars-Erik Unestål. Varmt välkomna hit. Tack så mycket. Tack så mycket. Jag har en första fundering. Vad är det som fick er intresserade av ämnet psykologi, mental träning, personlig utveckling från första början? Om vi börjar med dig, Lars-Erik. Ja, det var nog för att jag var idrottsman själv och upplevde hur prestationen varierade från gång till gång och hur det ibland gick väldigt bra utan att man egentligen ansträngde sig. När man hade flyt, hur allting lades till rätta. Och då blev jag intresserad av vad är det för tillstånd som gör att vi kan fungera så pass bra. Sen så ingick det också i idrotten det här att förändring genom träning. Och då kom ju tankarna på om man kan förändra kroppens resurser genom träning, skulle man inte kunna förändra de mentala sidorna också genom träning. Så det var en av de första forskningsuppgifterna då, att titta på vad kan man göra med träning. Kan man förändra en människas personlighet genom systematisk träning? Och det var egentligen ingen som hade tittat på vid den tiden. Utan vad pratar vi för år då? 60-talet. 69 kom mentala träningen då. Då använde jag det ordet första gången. Men vid den tiden när man läste psykologi så talade man om väldigt fasta personlighetsdrag. En människa var på ett visst sätt. Och det var då stabila saker som gjorde att man fortsatte att vara så livet igenom. Och det var egentligen ingen som hade tittat på, är det verkligen stabilt eller är det så att det är möjligt att förändra det genom att man hittar förändringsmetoder som man inte hade prövat förut. Så det var väl egentligen det som gjorde att jag satte igång då. Och då blev personliga utvecklingen då en viktig del, även om jag började med idrotten. Var det samma för dig, Kai, att personliga upplevelser som väckte de här tankarna? Ja, det var det verkligen. Det var framförallt för att jag märkte hur fruktansvärt sårbar jag var när jag jobbade med andra människor. I mitt fall när jag jobbade i filmteam och i grupper med andra människor så upptäckte jag hur otroligt sårbar jag var. Alltså jag tog illa vid, man gick hem och låg sömnlös. Men måste man vara så förbaskat sårbar? Varför är jag så sårbar? Och jag blev offer i massa situationer. Vad pratar vi för år då ungefär? Det är intressant för att jag tror att det är 60-talet. 68, 69, 70. Då började jag ju göra film. Och då är jag alltså redan 32, 33 år. Vuxen man och hade aldrig tänkt att man kunde möjligen jobba med sina tankar och träna sig att kanske bli, och framförallt mindre sårbar, står kvar och tror på det. Exempelvis var det ofta så när jag hade filmat en dag och så åkte jag hem. Och när jag satt i bilen hem så visste jag precis hur jag egentligen skulle ha gjort. Jag hade varit så feg och valt den bekväma lösningen så alla blev nöjda och glada. Men inte följt mitt inre. Och då började jag visualisera. Och det är mycket möjligt att någon av dina böcker, Lars-Erik, kanske kom i min hand. Men visualiseringen. Och så då började jag systematiskt att visualisera. Inför allting jag gjorde så såg jag den perfekta lösningen framför mig. Och det gav mig en kraft. Jag känner den kraften nu. Det gav mig energi och tacksamhet redan på morgonen att jag skulle få det. Och det blev så. Det var vägen för mig. Helt enkelt den egna olyckan som jag kände. Hur reagerade folk på den tiden då, på 60-talet, när man började prata om de här sakerna? Inom akademiska världen till exempel, var det här accepterat? Ja, det var det väl inte. Jag nämnde ju förut då att man såg, dels så såg man på människan som en produkt av arv och miljö visserligen, men inte så att man mer strukturerat kunde förändras. Det var det ena. Det andra var ju den stora skillnaden i fokusering på den tiden. Och fortfarande är det lite kvar av det, att man
Det man tittade på framförallt, det var människors problem, människors svårigheter, människors sjukdomar, elände, diagnoser. Och det var nästan fult inom psykologin att börja syssla med det vi egentligen vill ha. Alltså glädje och, och humor och lycka. Jag kommer ihåg, jag var över i USA och var gästprofessor på Hawaii, och när jag lämnade så kom det en ung doktorand och jag frågade, vad tänkte du doktorera på? Hon sa, jag hade ju tänkt doktorera på kärlek, men tyvärr får jag ingen handledare. Och då sa jag till henne, du borde hålla kvar vid det, för att vi borde veta mycket mer om kärleken. Ja, fantastiskt. Och sen har jag varit tillbaka nu för några år sedan, och nu är hon professor där. Men hon berättade då hur svårt hon har haft dels att få handledning och svårt hon hade haft att bli accepterad av sina kollegor. Därför att hon ville syssla med det positiva i livet. Och det är ju egentligen först nu, de sista 10 åren, som den positiva psykologin har börjat ta över. Hur var det inom filmen då? Var det samma där eller? Jag upplevde väl att jag var ganska ensam i detta med mina mentala övningar och sådana här saker. Jag tycker nog att jag blev accepterad av skådespelare och team. Ju starkare jag, ju mer jag själv trodde på detta, så började jag tala till mina medarbetare. Jag sa till och med att jag införde begreppet, vi ska göra en tia. Det var ju då det bästa resultatet. Vi ska göra en tia idag. Och jag sa till och med, och hade förberett mig och hade visualiserat den här scenen som vi skulle göra den här dagen. Och då sa jag till och med, vet ni, att den här tian, den finns redan. Och det bara kommer an på oss nu att ställa in oss och förbereda oss, så vi kan få den när den kommer. Och du vet, alla blev alldeles, va? Så här? Och den kom, nu kanske den kommer före lunch idag och så här, va? Alla, vi ska ha den och den kommer snart och nu är vi nära. Och det var fantastiskt, men det krävde en väldig övning för mig. Det vill säga att inte stå där och clowna mig och säga det, eller vara generad när jag sa det, utan jag var absolut övertygad, tack vare visualiseringen på morgonen, att den fanns. Den fanns i mitt huvud, så jag var inbillad av mig själv. Och så kändes det, helt sann när jag stod där och sa det. Den finns. Och det bara kommer an på oss nu, ställer in oss och förbereder oss så vi kan ta den här gången. Det är så kul, för att när jag hör er två prata så ser man glöden inombords. Och jag blir så inspirerad av det. Men också tänker jag, vad är det som har drivit er att jobba på så mycket i alla år? Vad svarar ni på den? Vad är drivkraften här? Det är bara längtan efter att må bättre. Det är bara längtan efter, i mitt fall alltså. Bara längtan efter att faktiskt... jag läste för inte så länge sedan i en bok. Det stod, din enda uppgift du har i livet är att göra dig själv lycklig. Och när man, om hon hade sagt det för 30 år sedan, herregud, är du inte lite väl egoistisk omkring och tror det? Men att få den och göra den alldeles sann för sig själv. Min enda uppgift i livet, det är att göra mig själv lycklig. Då kommer att jag också kunna gå över vilka minfält som helst i livet och hjälpa andra människor på bästa sätt. Ja, visst, du gör ju andra människor också mer lyckliga. Det som man säger i Bibeln, älskar din nästa så som dig själv. Det är väldigt svårt att tycka om någon annan om man inte tycker om sig själv först. Så att... Jag har till och med undrat om han verkligen sa det, Jesus. Ja. Faktiskt, för att undra om inte han sa, älska dig själv på det att du det må kunna älska andra människor. Jag skulle tro att det betyder det. Ja, det betyder det. Ja, det är inte vad har drivit dig då, Lars-Erik, genom åren? För jag har aldrig sett maken till en person och arbeta mer än vad du gör. Nej, men jag kan nog säga att jag slutade jobba för 20-25 år sedan. Därför att jag upplever inte det jag gör som ett jobb. Utan jag upplever det som så fascinerande. Det är så mycket kvar att göra. Nya saker hela tiden. Nya tillämpningar som kommer varje dag. Och det gör ju att det inte är ett jobb på det sättet som många människor tänker sig ett jobb. Utan det är en slags livsuppgift. Och, som inte har med att göra någonting för att få betalt. Utan göra någonting för att det känns så bra. Både för mig själv och för andra.
Och när man ser då vilken kraft det är i det här, det som Kai pratar om, till exempel bara det här med vad man fokuserar på får man mer av. Att bara en så enkel sak som att visualisera rätt saker innan man går in i en situation. Det är någonting som alla människor borde få del av och börja applicera. Så tänk att kunna sprida det här till så många som möjligt i världen. Det är ju en fantastisk uppgift vi har. Men kom du på det själv eller är det någon egen filosofi i det där? Ja, det tror jag att de flesta egentligen kommer fram till. Man har intervjuat 10 miljoner människor nu. Gallup har gjort det och frågat hur många är det som utav er som känner att ni får göra det ni är bäst på, det ni verkligen gillar. Det var bara 1/3 av de 10 miljonerna som får göra det. Och sen tittar man på motivationen hos de som fick göra det och de som inte gjorde det. Och det var en himmelsvid skillnad i motivationen. Så att det är klart att det ger ju en helt annan också livsglädje och motivation att få jobba med saker. Jobba med saker som inte är ett jobb. Men du hade ju det här drivet innan dess också och du med. Alltså jag försöker gräva ett steg till där. Och liksom, vad är det egentliga drivet som ligger bakom? Jag tänker på min egen pappa, tänker jag på nu. Han jobbade på SKF, Svenska Kullagerfabriken, hela sitt liv. Och på något sätt så såg jag hur han blev bittrare och bittrare. Och jag tänkte, jag må aldrig bli så. Må aldrig hamna där. Och det var också, det blev en på något sätt beslut jag kände. Att jag fattade som ung pojke där. Jag ska aldrig bli sådan. Och jag kommer ihåg att jag valde och valde. Vad skulle man bli? Vad skulle man bli i livet? Nej, och jag ska göra någonting. Och vågade då säga jag ska göra någonting där jag kände att jag blev lycklig. Det var det enda som, jag visste det redan. På något sätt som ung. Jag vill bli lycklig. Och att våga säga det då, kommer jag inte säga högt. För vem tror du att du är? Och gå inte omkring och var glad. Vad ska folk tro? Och sådär. Men det var en längtan efter det. Vi får bara ett liv. Och det är det jag har nu. Alltså. Mm. Men just genom att du ger andra människor så man har ju visat väldigt väl att de som ger blir lyckligare än de som... Ja, det är märkligt. Ja. Så är det. Och de som känner man då att det både ger en själv och ger andra. Det blir ju dubbel effekt också på mig själv. Så det är ju väldigt tacksamt de områden vi jobbar med på det sättet. Eftersom egentligen intresserar det ju alla människor. Ja. Eftersom det berör själva livet i sig. Men du nådde ju ändå inom akademiska världen en väldigt hög position. Och du kunde ju ha nöjt dig där. Men är du med? Ja, men det är ju tyvärr så att inom akademiska världen och det gäller skolan överhuvudtaget så är det kunskapen som man har gjort till en gud. Det är den man värderar. Och det är därför det är så lite samband mellan hur det går på universitetet eller hur det går i skolan och hur det sen går i livet. Därför att livet fordrar kompetens. Det fordrar färdigheter som gör att man kan tackla de livssituationer man möter. Och det får man inte lära sig, varken på universitetet eller i skolan. Och därför så kan det vara en lång väg från kunskap till kompetens. Det finns också kompetens som inte går vägen över kunskap. Så att det var ganska naturligt då att starta en egen högskola som kunde jobba med livsfärdigheter kan man säga.